Hej och välkommen, Mattias Lin heter jag. Nu ska vi titta på hur man gör en telefonlista i InDesign CS6. Som ni ser så har jag en väldigt fin telefonlista som är en rak vänsterkant där, rak vänsterkant där och där. Men där är det faktiskt en rak högerkant. Och jag har gjort en liknande i min när vi har hanterat Word. Har jag faktiskt gjort en ganska precis likadan, men det går lika bra att göra det här i InDesign. Jag ska börja på nytt. Jag tar bort den där rackan, tar delete på den och så ritar jag upp en liten textruta så. Och här ska vi ha tabbar och då måste jag ju börja med att lägga in tabbarna och den har jag under text tabbar. Och ser det inte bra ut så kan man alltid klicka till så där och då lägger det sig, hela panelen här lägger sig över ditt textdokument. Och nu ska jag börja placera tabbarna och jag vill ju ha en punkt emellan så att jag brukar faktiskt börja där och sen sätter jag in ett par punkter där. Och så tar vi en på, ja nu ser jag, nu har jag några gamla där, de tar vi bort. Bort med dem och så kör vi igen. Några punkter. Sen tar vi nästa, ska vara där. Utföring står, ja, kör vi ett gäng punkter. Tar vi nästa där. Så tar vi några punkter. Och den sista ska jag ha där, säger vi. Och den ska vara högerställd. Nu är den åt höger där. Och så tar vi några punkter där också. Så där. Och då är det klart i stort sett. Då är det faktiskt bara att skriva. Jag skriver Mattias, trycker tab och då kommer punkterna med. Lärare. Ah. Så, tab. Jag bor i Norberg. Och så säger vi att vi har ett sånt där. Nummer. Enter. Så har vi en Åsa. Hon är sjuksyster. Hon bor i Falun. Och har sådär. Och ni ser att allting ser bra ut och så vidare. Jag kan dock markera och sen faktiskt rätta till det här om jag vill. Att den där ska vara mer däråt. Ser ni att det flyttar på sig alltihop? Upp. Det ångrar vi fort som ögat. Det blir så här när man råkar släppa den här nere. Då blir det bara tok. Jag ångrar med Ctrl-Z. Jag måste hålla mig på raden här. Så. Och då skulle jag ju faktiskt kunna få in ett längre namn också. Börja med Kalle. Han är polis. Och sen bor han i Skinnskatteberg. Och då ser ni att det där faktiskt fungerar ändå. Och tycker man att det varit lite för nära däremellan så får jag väl markera och flytta den där lite grann. Sådär någonting. Sådär. En perfekt telefonlista skulle jag vilja påstå. Det man bör komma ihåg är ju faktiskt att göra den här textrutan först. Då brukar det bli som bäst. Så. Och sen att man tar fram tabbarna via text och tabbar. Och då kommer den att lägga sig precis över här. Och allting blir frid och fröjd. Okej, tack så mycket. Hej då.